Hej och välkomna till Sport. Med oss i sportstudion idag har vi rapstjärnan Markoolio. Mycket välkommen. Tack Arne, tack. Du har inlett en helt ny karriär, kan du berätta? Ja, som du vet så har jag varit nummer ett nu inom svensk musikliv ett bra tag och känner att det inte finns någon utmaning längre. Därför har jag valt att bli världens bästa på fotbollsspel. Fotbollsspel? Ja. Varför inte riktig fotboll? Nej, riktig fotboll ute nu. Alltså, det är bara fjolle som håller på med det. Särskilt de som är med i det där landslaget. Oj, det där låter nästan som en utmaning. Ja, det kan du ha att det är, Arne. Alltså, jag skulle kunna sopa matta med hela gänget. Och särskilt med de där fördättingarna. Martin Kanin och Thomas Ravioli. Ravelli. Whatever, Arne. Nu, Martin, vad är det han säger? Han är inte riktigt klok, den jäveln, alltså. Helt dum i huvudet, ja. Thomas, vi måste hitta på någonting. Ta och ring en taxi, för nu ska finnen få. Domaren blåser. Och det är mål! Så alla lags ihop. Ett lag utan brister. Fotbollsartister med ett enda mål. Bli EM-finalister. Visar ett viser på miljoner av finter. Kalla killar som Sibiris vinter. Kan ett undrare skott. Alla supermack. Är det inget snack. Det är bara framåt attack. Översiktsfint. Tunnel och stick. Skarvas med nick. Och skott mitt i prick. Snurrar runt dem på läktaren. En efter en. Hör korgubben fråga. Ketchup på det. Varje mål är som ett läckande sol. Ser de börja böla vid 100-0. Kanon underhållning för en underbar publik. Sverige mål. Vilken vacker musik. Vilken fart, vilket drag. Ja, han är bättre än Brolin. Ja, det blir inte mycket bättre än så här. Matchar jag på och ut i gröna. Ställer upp och jublar alla blågula sköna. Se, Markoolio byter om och är med. Kommer genom försvaret som KGB. Som Berlinman på gång, fintar och passar. Till Andersson som sätter säkra kassar. 1-0, 2-0, mera, mera. Se Söderberg domdera och grabbarna prestera. Jag vattar på som Lenne Printer, rutar som en sprinter. Trixar och trollar med hemgjorda finter. Men plötsligt akut, tar luften slut. Kallar på mål, jag måste bäras ut. Men hjältarna jobbar och kämpar på plan. Blåser på som en jätteorgan. Fast jag ligger vid sidan nästan död. Visar Sverige fotväxt, jag kämpar död. Sverige leder alltså med 100-0 när debutanten Markoolio får bollen. Han snubblar, reser sig, snubblar igen, passar fel, ramlar, springer ihop med Svart. Nu tar han upp bollen med händerna och springer iväg. Lägger bollen bakom kortlinjen och skriker touchdown! Den mannen är ju inte klok, men det visste vi ju förut. Nu jagas han ut ur stadion av båda lagen. Oj vad han springer! Oj, oj, oj! Satt den.